I veckan slog Skånepolisen till mot det kriminella nätverket Black Cobra. Vapen och narkotika beslagstogs och 5 personer greps. I Danmark har Black Cobra redan etablerat sig som en utmanare till de kriminella motorcykelgängen. Och nu sprids de i Sverige. Agenda har träffat en avhoppare som efter att ha vittnat mot organisationen nu lever med skyddad identitet. Det är en mardröm som jag kommer alltid bära och tänka på. Samtidigt huvudet ner i vattnet, sen kommer upp, andas lite, sen i vattnet igen, sen slår samtidigt. Tidigt på morgonen den 28 juni är en kvinna ute och rastar sin hund i en Stockholmsförort. När hon passerat utomhusbad hör hon desperata rop på hjälp. Hon ser en person som gång på gång trycks ner under vattnet av 2 andra. Ja, det enda jag tänkte på att jag kommer dö. Det är så jag tänkte. Alltså ibland har jag jättesvårt att sova, bara jag tänker hur fan kunde de göra så. Daniar är 21 år och försökte i somras bli medlem i Black Cobra. Ett kriminellt nätverk som försörjer sig främst på narkotikahandel och utpressning. Skendränkningen var straffet för att han inte utfört ett utpressningsuppdrag han blivit beordrad att göra. Så kom det 2 pokébussar dit, alltså 2 polisbilar. Så var jag tvungen att säga nej, det har inte hänt någonting. För jag tänkte på dagen efter, vad skulle hända? Så kom de dit, de sa men allt är okej och jag låg fortfarande på marken och spydde vatten. Och så sen hoppade vi i bilen och åkte iväg till ett annat ställe. Då var jag tvungen att göra någonting för att det skulle bli glömt. Dyblöt och frusen tvingas Daniel till ett nytt uppdrag. Även denna gång handlade det om Black Cobra specialområde, utpressning. Så körde vi en annan äldre man in i skogen. Alltså där de bor, det finns en kyrkogård. Så för att skrämma honom, han skulle utpressa honom på pengar. Så fick vi lite pengar där. Black Cobra bildades i Köpenhamns invandrartäta förorter och är ett av Danmarks största kriminella nätverk. De ligger bakom den senaste tidens våldsamma gängkrig i Köpenhamn där de slåss mot bland andra Hells Angels om kontrollen över narkotikahandeln. I Sverige har de inte lyckats få samma fotfäste, men polisen följer noga utvecklingen. Det är ändå en tendens mot att nya grupperingar som nästan kan benämnas gatugäng ställs mot äldre, traditionella MC-gäng. Vad innebär det vad det gäller våldet på gatorna? Det kan bli våld på gatorna. Men det kan också bli någon form av diplomatisk lösning. Trassliga familjeförhållanden och tidiga kontakter med sociala myndigheter gjorde att Daniel såg kriminaliteten som ett sätt att vinna respekt. Inga vuxna satte stopp när skolkandet och snattandet tilltog. Brotten blev allt grövre och när Daniels jämnåriga går i gymnasiet försörjer han sig som kriminell. Antingen hade man vapen med sig eller så slagsmål, använde våld. Då ibland personen var medveten, ibland omedveten. Hur mycket fick du ihop på en vecka? På en vecka? Ibland fick jag 5-6 tusen, ibland 10, ibland 20. Ja, om det var stora jobb, 40-50 tusen på en dag. Vad gjorde du med pengarna sen? Pengarna, allt går ut på festa och dricka. Och Daniel drar på sig några kortare fängelsestraff. Och när han får erbjudandet om att gå med i Black Cobra ser han det som en naturlig fortsättning på karriären. Jag kände en trygghet där hos dem. Att jag kommer verkligen till rätta familjen. Men det blev inte så? Nej, det blev helt tvärt emot. Medlemskapet i Black Cobra utvecklas till en mardröm. Daniel blir springpojke åt ligaledarna och nu är det han som blir misshandlad, hotad och rånad. Bland annat tvingar ligaledarna till sig nycklarna till den bilverkstad där Daniel har fått praktik. Alltså jag fixade nycklarna och så tog de bilarna. Efter skendränkningen i somras gick Daniel till polisen och sa att han ville samarbeta.
Hans vittnesmål ledde till att ligaledarna dömdes till 1,5 respektive 2 års fängelse. Han lever idag på okänd ort med skyddad identitet. Men det är jättesvårt fortfarande. När man går ut och man tar på sig något annat och hela tiden, hur ska min frisyr vara och hur ska min ansikte se ut och vad ska jag göra för att inte någon ska känna igen mig och vilka är där, vilka är inte där. Vad kommer det hända om jag hamnar i deras händer nu? De har förstört mitt jobb, de har förstört mig, de har förstört min psyke, de har förstört allting.